Hallå, hallå och välkomna till ett helt nytt avsnitt av Kingdoms Classic. Och avslutade där förra episoden med att jag hade jättelite pengar och vi startade episoden med att jag har jättelite pengar. Okej, men nu har vi lite andra saker. Har du någon? Nej, jag har ingen. Jag har inte råd med någonting. Vänta nu. Om jag såhär. Ah! Men nu kommer monsterna. Åh nej! Vänta nu. Åh, nu kommer de att dö. Åh nej! Bygg den snabbt! Åh nej. Ha. Hallå! Se! Åh shit! Nej! Min krona! Uff! Okej. Jag tror inte jag ska vara här. Det är ingen säker plats för mig. Så. Kom igen! Jag tänker inte dö igen. Ja, de attackerar från båda sidorna, eller hur? Attackerar från båda sidor. Nice! Dag 10. Åh, där har vi lite pengar. Nice, åh, haha. Okej. Så nu lugnar ner oss lite grann. Så nu säkrar upp den här lilla väggen. Nice. Och tar mer bokskyttar. Det är tre, två för dem. Hur är det med dem här? Okej. Okay. Nice. Ta ett lite gräs här stan. Ett gräs. Hur får jag? Hur rekryterar jag? Är den här? Ett. En guld. Det här går jättebra. Inte. Mer bokskyttar. Sista guldet här. Nej, finns inget mer. Det här går jättebra, inte. Har jag inte kommit än? Ja, där har vi. Snälla gå till den andra sidan. Tack. Tack. Kanske lite fortare. Ja. Lite fortare. Okej. Två bokskyttar. Och ingen kommer ingen. Nej.
Och så har vi här allting här. De är superdåliga på det här. Ja, ställer mig innanför muren. Där har vi den då. Har jag all den? Det är så dåliga. Så, titta. Dag 10, nej 11. Tror jag. Lite mer pengar, nice. Vi måste uppdatera. Okej. Har du pengar? Nej. Har du några pengar? Har du skjutit några pengar? Nej. Kom igen. Jag behöver pengar. Det är mitt så fattiga kungarike. Om jag får den här, ska jag börja känna någonting. Ingen av er har, nej. Vi måste få mer bockskyttar. Så om jag rekryterar er här från läget. Så. Ska jag få lite mer bockskyttar. Det är bra. Superbra, yay! Men jag är fortfarande fattig som en lus. Det finns saker där. Om jag går hit. Jag är en kvinna av en man, men som jag spelar en kvinna. Det gör jag alltid, nästan. Vatten. Unket vatten. Okej. Okay. Nice. Tre bokskyttar där. Som kan fånga någonting. Någonting där? Nej. Hallå? Ja, titta där. Hatar den där med masker. Dåliga. Jag tänker stanna mig från den här muren. Hej byggaren! Kom igen. Alltså tre stycken och... Tack och lov. Yay! Dag! 10, nej 11 menar jag. Lite pengar. De enda jag får. Eftersom mina bokskyttar är värdelösa. Ja, ingenting.
Okej. Okay. Vi ska se om de har lyckats fånga någonting här. Titta! Ha! Nice, bra. Duktig bågskytt. Bra bågskytt. Så. Blir lite starkare där. Nu har jag gjort av med alla mina pengar. På någonting som jag kanske inte ens får. Förhoppningsvis får jag det. Men det ser inte ut som det. Nej. Den är färdiguppgraderad men ingen sån här. Vänta, jag måste uppgradera den här eller vadå? Jag vet inte vad jag ska göra. Har ni fått någonting? Nej. Okej. Alltså. Det är kaninen här. Om de vill ta dem. Små kaninerna. Alltså. Jag kommer ingenstans. Jag vet inte vad jag gör för någonting. Kanske springa in inomhus. Och gömma sig. Kanske inte. Åh nej, blodmåne är det. Ja, blodmåne. Yay! Plotmånen, jag är så sjukt körd. Kommer de från två håll? Nej. Jo, det kommer de. De kommer från två håll. Och det är mer. Åh, oh, shit. Gå! Spring din äckliga häst! Oh, jag kommer förlora idag. Nu kommer jag förlora. Eftersom de förmodligen kör två. Nej. De kör bara ett håll, okej. Okay. Mm, yes. Så det går för de här stackarna. Ja, oh, nej. De. Okej. Okay. Hej! Yay! Vi förlorar alla våra bågskyttar. På den sidan. Så jag måste rekrytera nya bågskyttar. Först måste jag rekrytera dem till min stad. Sen kan jag rekrytera dem till bågskyttar. Yay! En, två. Ta den! Nej. Tre och. Jag måste ha 6 stycken pengar som jag inte har. Yay! En, två har jag. Och ingenting mer. Om inte de på den här sidan har. Fångat några djur. Snälla säg att ni har pengar. Ni har inga pengar! Alltså seriöst, jag är så sjukt irriterad. Och du går dit, okej. Okej. Okej.
nu. Nej. Muren. Okej. Ja, jag är förlorad. Jag är körd, helt körd. Så sjukt körd. Ge mig pengarna. Åh, tack så mycket. Jag vet att jag skulle behöva rekrytera, men det tar bara en här. Var är den någonstans? Var är den? En, två. Okej. Okay. Oh. Nej, okej. Jag måste ha mer bågskyttar. Oh, tack. Nu går du till den sidan. Nej, du får inte gå till den sidan. Har ni... Nej, ni har inte skjutit någonting. Men... Vad betalar jag er för? Eller, jag tar pengarna, men... Vad betalar jag er för? Och en bågskytt på den här sidan. Alltså, nej. Det här går inte bra för mig. Nej, titta! Åh, tack och lov! Åh, tack så mycket, snälla, tack snälla! Åh, ni spränger över på den här sidan, tack så mycket! Okej, nu är det jämnt. Jag tror att de attackerar på vänster sida. Eftersom de sprang dit. Nej. Okej. Attackeras ingenting. Kanske för att det var blodmån, ja, för ett tag sedan. Okej. Jag får fortfarande inte något. Slantar! Jag behöver lite kosing för att kunna... Kom igen. Alltså det går jättedåligt för mig nu. Ja, och bygger upp den där. Okej. Okay. Jag vet inte hur man får en farm. Tror att jag skulle... Så. De har en chans mot den där. Allvarligt. Det här är lite jätteirriterande för jag får ingen farmare här. De har ju ingenting att farma av. Kan jag ta dem här? Nedrans. Jag får inga pengar av dem om jag gör så. Om jag tar ett torn där. Hej! Har ni några pengar? Såklart ni inte har. Varför skulle ni ha det? Någonting som jag behöver. Okej. Men. Du får avsluta den här videon. Tack så mycket för att ni har kollat. Hoppas att ni har gillat det. Det händer inte så mycket i det här avsnittet. Men sakta men säkert jobbar vi oss fram till ett nytt mål. Hoppas jag. Eller så bara startar jag om och kör på Kingdom New Lands istället. Det får vi se. Skriv i kommentarerna om ni vill ha Kingdom New Lands eller om ni ska fortsätta på den här.
så ses vi i nästa avsnitt av antingen det här eller Kingdom New Lands. Så ha det bra, så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!